Torsdag. Idag kom jag ganska sent till skolan, men jag hamnade ändå i D1 i tid. Kort därefter skulle vi alla gå mot bussen. Vi alla grupper som gårdagen skulle dela upp oss och göra olika utmaningar vid olika platser runt Göteborg. Och de vi tog var Järntorget, Skansenkronan, Masthuggskyrkan, Röda Sten, Sjömanstornet, Gustav Adolfs torg, Liseberg och Näckrosdammen. Varav de tre sista sket vi i. Vi hoppade av vid Frölunda torg och sedan tog jag, Hugo och Isak 50-bussen mot Kallebäck och hoppade av Järntorget hållplats och gick mot Järntorget. Uppdrag. Gör ett E med fingrarna. Det var lite klurigt, men till slut fick vi ihop det. Isak skulle fota och jag och Hugo skulle göra uppdraget. Sedan gick vi mot Skansenkronan. Egentligen borde vi ha gått genom Landvägsgatan och sedan upp för Lilla Risåsgatan och sedan klättra upp för berget. Men jag insisterade på att vi borde gå Linnégatan. Men sedan svängde vi in på Frigångsgatan och sedan svängde vi höger på Landvägsgatan. Däremot sa jag inte till grabbarna att jag bodde på Linnégatan när jag föddes. När vi kom upp så såg jag att någon hade skrapat ner väldigt mycket snask vid en bänk. Uppdrag. Sätt er alla på en av kanonerna vid Skansenkronan. Det var däremot svårt att få bilden att visa att vi ens satt på kanonen allihopa. Egentligen borde kanske någon person i närheten ha fotat oss med någon av våra mobiltelefoner. Men när jag sa det så sa Isak att det var skitsamma. Sedan frågade Isak mig vart vi skulle gå och jag sa Masthuggskyrkan. Vi tittade ut mot den. Jag sa att den vyn var Stigbergs officiella bild. Och jag sa till och med att Masthuggskyrkan var den som stod på berget. Isak sa då att det skulle ta en halvtimme att ta sig från Skansenkronan till den. Så vi alla började att gå ner för berget igen och då hittade vi en elsparkcykel som Hugo provade. Men när jag provade den så råkade jag välta den. Men sedan gick vi alla ner. Vi alla fortsatte att gå tillbaka samma väg vi gick innan. Men sedan gick vi över gatan och sedan mot Plantagegatan. När den gatan tog slut så gick vi också förbi Oskar Fredriks kyrka som Isak tyckte var jättecool. Däremot tyckte jag den liknade en katedral när jag var 11 år. Så den var cool för mig också. Vi svängde höger mot Värmlandsgatan och gick sedan upp för backen mot kyrkan. Vi gick sedan förbi Oskar Fredriks skola som ligger till väster om den högre upp. När vi hade gått förbi den så kom jag på en annan sak som vi kunde ha gjort när vi lämnat Plantagegatan. Det var att svänga vänster istället för höger så man kommer in på Vegagatan. För det finns tydligen en busshållplats där. Och därifrån hade vi kunnat ta 60-bussen därifrån till Fjällskolan och därefter kunnat gå till Masthuggskyrkan. Varför gjorde vi inte det? Sa Isak. Jag vet inte, jag bara glömde det, sa jag. Därefter kände vi att det var lite för varmt med långa när man hade tröjor på oss. Så vi tog av oss dem. Jag la min i min väska, men även Isaks, för han hade ingen väska med sig. Men Hugo hade sin väska med sig, så han la sin tröja den istället för min väska hade ändå inte kunnat bära på tre tjocktröjor. I det sammanhanget kom jag på att varje lager skulle lägga sina tröjor i varsin väska. Jag säger det igen, jag har 6B-numret RA5. Och Isak har RA3. Vi båda är 100% aktiva. Bara våra actiongrupper stämmer inte överens. Men Hugo är 50% aktiv med både mig och Isak. För han har numret RB4. Bara laget är detsamma. Jag sa då att vi skulle passera min farbrors hus om vi skulle gå mot Masthuggskyrkan på det där sättet vi gick just nu. För det är nämligen så att 4 dagar tidigare var det 3-årskalas för en av mina kusiner där. Och jag var med, så nu var jag där igen fast med några vänner, inte släkt. Vi gick igenom Vaktmästargången och mellan Källmansgatan 13 och 11 så hittade jag en väg upp mot kyrkan. Och där stod vi till slut, vid toppen. Uppdrag. Säg ett budord. Vi diskuterade om budordet på väg dit. Sedan filmade Isak oss när vi sa budord som vi hade kommit på väg till kyrkan. Oavsett vad folk tycker om dig så är du ändå den vackra... Oavsett vad folk tycker om dig så är du ändå vacker på ditt sätt. Exakt. Titta här, för att han lever i kyrkan. Ja, fun fact, fun fact. Mina föräldrar gifte sig där. Ja, jag vill ha utsikt. Hej då. Jag var bara 1 år när de gjorde det. I alla fall vet jag säkert att det bröllopet var under 2009. Och eftersom jag är 07 så var jag verkligen liten då. På väg ner så visade jag en väg man kunde gå. Den kallas tydligen Kyrkstigen. På väg ner dit så mötte jag ett gäng från F-klassen. Det var Hannes Semmel, Lukas, Nedim, Moa och Annie. Jag sa hej till dem och berättade för dem om bröllopet som jag nämnde innan. Sedan kom vi fram till 2 vägar. Vi bestämde oss för att gå åt vänster. Den var det inte.
Vi kom fram till en återvändsgränd där vi hittade en till elsparkcykel. Men den lät vi vara och började gå tillbaka till platsen där vägen delade sig. Men innan vi kom tillbaka så såg jag en genväg till den rätta vägen. Så vi tog den istället för att gå tillbaka till korsningen. Och vi kom fram till en trappa neråt. Vi gick sedan vänster mot Stigbergstorget. Där gick vi längs Karl Johansgatan och sedan fick jag en idé. Vi kunde ta en spårvagn från Kaptensgatan hållplats och efter två hållplatser hoppa av vid Jägerdorfsplatsen hållplats och hitta ett sätt att ta oss mot Röda Sten. För den har jag endast sett när jag åkt Stena Line, men det fanns faktiskt en vanlig väg mot den via fots också. Vi bestämde oss för att gå Majnabbegatan och sedan sväng in på Adolf Edelsvärds gata. Där mötte vi fyra killar från A-klassen. Det var nämligen Olle, Arvid, Robin och en kompis till Hugo, Max Malmberg. De hade tydligen också varit vid Röda Sten. Vi gick sedan Klippans strandpromenad och sedan in på vägen Röda Sten och under Älvsborgsbron. På väg dit såg vi att de höll på att typ rigga upp ett cirkustält eller något liknande. Men vi gick i alla fall mot den rödmålade stenen som fanns vid Harry Martinssons väg. Uppdrag: gå till Triumfglass på Bruksgatan. Men det tog lite tid att ta sig dit, så på väg dit så snackade vi skit och jag glömde bort att vi skulle dit då. När vi gick dit så gick vi förbi en skog där vi tyckte att det luktade som i regnskogen på Universium. Jag tittade upp mot den 107 meter höga bron och då märkte jag att när bilar åkte förbi pelarna så knarrade det lite granna. Och då sa jag: tänk om bron rasar? Det gör den självklart inte. Om du står nära den och du märker att den kollapsar, spring så långt ifrån den som möjligt. Det kan jag lätt göra, även om det aldrig har skett mig. Men i sådana fall hade jag närvarit en hjälte, för jag är väldigt unik. Det säger jag. Under tiden vi åkte bussen så sa jag till min grupp vad jag tyckte om filmen Fucking Åmål vi såg dagen innan. Däremot såg Isak första halvan och Hugo ingenting av den. Och sedan när vi var vid Barnehagsgatan så började de prata med mig om filmen igen. Jag gillade den senare halvan endast på grund av att jag upptäckte lesbiska tecken, trots att filmen är ungefär 24 år gammal. Och inte nog med det. Efter att ha sett den filmen så har jag typ sett den här flaggan överallt. Och Isak har sagt att den visar så mycket för att det är en Pride-månad i juni just nu. Och nu gissar jag starkt på att det var anledningen varför vi såg filmen Fucking Åmål den tidigare dagen. Isak bad mig då att härma hur det låter när två tjejer slash kvinnor hånglar med varandra. Och ljuden jag gjorde tänker jag inte visa i denna videon. Men under tiden märkte jag att Hugo var vrålhungrig, så han tog upp sina mackor och en flaska Festis. Sedan när vi var vid Triumfglass så kom jag ihåg vad vi skulle göra nu igen. Jag och Hugo ställde oss utanför butiken och sedan gick vi alla längs Karl Johansgatan österut och mot spårvagnshållplatsen Vagnhallen Majorna. Jag sa där att vi skulle stå där och vänta på en vagn som skulle ta oss till Sjömanstornet. Och så skulle vi hoppa av i Stigbergstorget. Det var tydligen trean som kom först, så vi tog den. Under tiden vi satt på vagnen bestämde jag mig för att äta min matsäck också. Så jag började med att äta ett par dubbla rågkakor. Och under tiden slängde jag också allt skräp i närmaste papperskorg vi gick förbi. När vi hoppade av i Stigbergstorget tog jag ut en burk med äppelbitar av Granny Smith. Tidigare hade det varit bearnaisesås i den burken. Och jag tyckte det var en lättnad att det var äpplen i den, för jag gillar inte bearnaisesås. Sedan gick vi alla över gatan och mot Sjömanstornet. Uppdrag: spela upp låten Vid en liten fiskehamn av Stefan Bors via din mobil och digga slash dansa till den. Först kom vi på att vi kunde ta den på gångbron över den farliga bilvägen, men det var alldeles för mycket ljud där, så vi fick göra det vid tornet på marken. När vi var färdiga så tog jag fram en fruktyoghurt med en liten sked. Det var den enda grejen jag inte slängde. Den lämnade jag i ytterfacket av min ryggsäck. Vi gick sedan av någon anledning mot hållplatsen Fjällgatan via Barngatan. På väg dit så såg vi att någon hade slängt ut sönderridna Bamse-tidningar. Och resten av min yoghurt hällde jag på en av bitarna på marken. Men därefter märkte jag att jag hade spilt på min tröja. Men det torkade efter ett tag. När vi satt oss och väntade på vagnen så tog jag fram en kanelbulle och började att äta av den. Sedan kom vagnen och vi åkte 7 hållplatser till Brunnsparken med den. Under tiden vi satt på vagnen så tog jag upp min sista grej angående min matsäck, nämligen en apelsinfestis. Då sa jag att jag saknade plastsugrören. Det gjorde Hugo också.
Och vänta nu. Innan du som typ inte är tonåringen frågar varför de inte har plastsugrör på festisar längre, så måste jag säga. Sen de bytte från plast till papp och sugrören så har jag fått veta att det är många som slänger ut skräp i naturen. Och plast är dödligt för de flesta bakterier. Och det kan även påverka samhället väldigt negativt. Så därför har man bytt ut det mot papp så att bakterierna slipper dö efter att ha brutit ner några saker som korkade tonåringen slängt ut i naturen. Så därför har de pappsugrör nu istället. Vi hoppade sedan av i Brunnsparken och då ville Isak ha sin tröja. Så jag tog ut både min och hans tröja i min väska. Och vi satte på oss dem och gick sedan in på Nordstan. Där mötte Hugo sin kompis Max igen. Och han sa att man fick lov att gå hem när man kände sig klar. Då skulle tydligen han, Hugo och Isak dra till en Max-restaurang. Men inte jag, så jag separerades från gruppen och gick hem. Och om ni glömde bort det jag sa i början så kan jag säga det igen. Vi sket i att ta de tre sista uppdragen som var vid Gustav Adolfs torg, Liseberg och Nekrosdammen. Däremot gick jag förbi Gustav Adolfs torg. Där var det ett studentkalas och fullt med folk. Men jag gjorde inte uppdraget som då var att man skulle uppsöka statyn och sedan ta en bild på hela gruppen när vi såg kungliga ut. Vilket ändå inte hade fungerat, för nu var jag ju ensam. Därefter tog jag 50-bussen hela vägen till Frölunda torg och sedan buss 90 mot Järntorget, hoppade av i Åkerberget och gick hem därifrån. Jag var hemma vid 1-tiden idag också, precis som förra, men jag var ensam hela vägen hem denna gången.